Konstnären och fotografen Marie Hettwer är född 1980 och bor i Forshaga, men hon är uppväxt i Karlstad. Hon ställer just nu ut på Galleri Mats Bergman från den 20 maj till den 18 juni. Och utställningen är en pågående process av det poetiska bildspråk som genomsyrar hennes skapande. Första gången på Galleri Mats Bergman. Ja. Hur känns det? Det känns ju såklart väldigt bra. När han frågade mig för ett år sedan ungefär så kändes det som att det är dags igen. Och det här är ett väldigt vackert galleri och Mats är ju en duktig gallerist så det känns bra. Det är lite hemmaplan här också. Ja. Berätta om utställningen. Jag ser att du har ett spännande sätt att visa upp bilderna här. Ja, jag har jobbat med rumsligheten i de här tygerna och besökarnas rörelsemönster när de besöker galleriet. Du behöver titta väldigt nära på vissa bilder och långt ifrån på vissa så det blir liksom en rörelse i rummet. Men det här är vad jag har jobbat med det senaste året ungefär. Jag har plockat upp Polaroid igen som jag jobbade tidigare med för många år sedan och jobbat med lite olika uttryck inom den tekniken. Men det har alltid varit fotografi för dig? Ja, det har det. Jag har jobbat med det väldigt länge och väldigt lågintensivt. Vissa perioder så fotar jag otroligt lite och sen så drar jag igång igen och så lovar det. Så. Din kreativ process då? Hur kommer du fram till dina bilder? Ja, jag inspireras mycket av litteratur och poesi eller målningar. Och sen så utgår jag oftast från en känsla eller en stämning som jag vill liksom ge uttryck för visuellt när jag jobbar med det. Och jag arbetar ofta med iscensättningar där hela bilden är liksom uppbyggd av kanske kvarlämningar eller tyger. Just tyger och textil är... Det har alltid varit väldigt centralt just i mina bilder för att skapa en rörelse. Tyget har ju så många lager på något vis, som tidsanda och mode, förtryck. Du vet, det finns så mycket i tyger och textil. Och nu har jag jobbat också genom att plocka ut det och printat. Men även arbetat med polaroidlyft som blir som ett slags det skiraste av tyg som jag presenterar här. En tidskrävande och väldigt tålamodsprövande process som ett hantverk. Men det är otroligt meditativt också och kul. Och när du ställer ut, vad säger betraktarna till dig? Vad får du för respons? Ja, men det är ju olika. Och det är ju nästan det som är det mest intressanta för mig. Att höra besökaren och betraktarens tankar och upplevelser och känslor. Och vilka minnen det väcker när de tittar på en bild. Snarare än att jag ska berätta liksom ett färdigmanglat narrativ för dem. Så blir det det blir ett möte mellan bilden och betraktaren som jag tycker är intressant. Så du har alltså en färdig liksom idé när du iscensätter dina bilder? Ja, jag har ju en bild och sen så jobbar jag utifrån den för att skapa den formen av stämning eller känsla som jag har. Men den behöver ju inte överensstämma med betraktarens.
Och men ni sover sig nu då hos Galleri Mats Bergman imorgon, hur känns det? Det känns jättekul. Fina vänner också som reser långväga för att besöka. Så det känns jättefint.